Då är vi på ett ställe som vi fått tips om. Som vanligt, vi åker till de ställen ni tipsar om. Och nu är vi i Skogskyrkoruin. Som egentligen ligger utanför Söderhamn. Inåt landet lite grann. Det här är ju också sjukt gammalt. Här ser man hur det kunde se ut på 1500-talet. Ni ser här, det här är ju en riktigt gammal plats. Mycket mygg här också, kände jag. Rövarhöddingen. Stigmans hotar den vackra Stig i 1300-talet. Ja. Men här har ni all information ni har skickat till oss. Åk hit. Ja. För här har ni upplevt saker. Upplevt, ni har känt att det är en närvaro som är här. Ni har känt av att man känner sig iakttagen. Det ligger ganska nära en väg som ni hör, så det går en del trafik. Men vi kör på ändå, tänker jag. Ja. Och som vanligt, man hade en cool klocka där borta. Jag vet inte hur vi ska börja där, Niklas. Om vi går dit. Den är nu till dåtid. Jag vet inte, vi går dit ändå. Och bara kollar innan vi går in innanför murarna där. Mm. För vi kom ju den vägen där. Vi gick igenom den grinden. Ser den här klockan som är här. 22 grader, 0,0. Jag drar igång remfunktionen också. Ja. Den här känns ju lite nyare faktiskt, håller med. Det gör det. Men klockan drar upp. Va? Wow! Kan du göra det en gång till? Är det någon som brukar stå här och dra i den här klockan? Tack! 222. Vad är det för något tecken på? Det är ett änglanummer tror jag, men jag kommer inte... Nu var det 224. Jag ska filma klockan hela tiden för att se om den är den gamla delen. Har gjort det nytt. Kan vara en gammal klocka. Wow! Kan vara den gamla klockan. Okej. Tack. Är det någonting med den gamla klockan där uppe? Han som kommer gående där borta, vi känner igen han om ni undrar vem det är. Är det någonting att det är en gammal klocka? Är det du som drog i den här, i det här snöret här kanske? Är du kvar här? Nu filmar jag klockan igen. Prova gå runt. Är du runt här och drar i det här snöret? Vi får svar när vi pratar om den här klockan. Korta svar. Jag vet inte. Står du här fortfarande för klockans skull? Jag vet inte vad jag ska fråga. Om ni undrar vad det är så är det mygg. Tony blev biten, det är lite blod där nere. Ja, det, man får offra sig. Ja. Men alltså hur kan den få en REM-funktion? Någonting måste ju störa den, det är ju jättehäftigt där. Jag menar det är det som är så märkligt ändå. Vad har vi här då? Är det en klockare, en som ringer i klockorna? Ingenting på EMF som ser, men kolla remmen. Jag ställde frågan om den gamla klockare. Som exakt. Bra, tack. Jäklar vad starkt. Om du backar igen, bra, så kan vi fortsätta prata. Det är där, det är ett fält där. Nej. Nej. Vi ställer oss lite mer under här då. Ja. Är det här din plats? Är det här du står? Får jag stå här? Okej, jag tar det som ett ja. Då får du, precis. Ska vi ta någon kommunikation kanske? Så här. Vi gör så jag stänger den där. För det, vi står rakt under den här. Testa med ovlysen rakt under. Ställer mig en bit bort. Nu kommer Tony ställa sig där vart du står. Är det någonting du vill säga så använd den här maskinen. Säg vad du vill här till oss.
Mamma. Mamma. Saknar du din mamma där? Kan du ringa i klockan åt oss? Så vi får höra den låta. Prova sträcka in armen där vart du fick mest utslag. Där bort. Ingenting där nu. Och som sagt, det där är bara klockan. Vad händer när vi går in i själva kyrkoruinen? Ska vi röra oss där? Ja. Du som stod här nu vid klockan här, följ med oss in. Hjälp oss här också. Följ med hit. Springer till mamma. Okej. Okay. Det är också intressant. Jag provar att dra igång den funktionen igen här då, får vi se. Ja. Ska jag följa med här? Ska jag öppna här? Om du kan. Så gör du. En liten grind här. Byggd 1320 till 1324, så det här har vi lite år. Stänger dörren. Och dra igen den. Jag är inne. Vi går väl runt lite grann, Niklas. Ja. Finns lite informationsskyltar på den sidan. Det. Vi börjar med dem så vi får det, så vi vet vad vi har. Ja, jag tror också det. 22,9. Delande. Bygger på gemenskapen. Okej, det är väl kanske lite olika andlighet. Ja, det är typ som i Kiruna, vet du, de här stora skulpturerna som står för olika saker. Sorg och glädje och... Ja. Den här ruinen är ju väldigt gammal, över 700 år. Så om vi har någon med oss här som vill prata, kan kommunicera via den här som jag håller i handen. Kan också gå fram här igen, så som du gjorde vid klocktornet där. Jag tror vi kan vara öppet där, för det blir lite buskar där. Ingenting på avlösen här. Ingenting här. Nej. Oj, här är ju bänkar. Ja, så är det. Coolt. Så still, du har något stort på ryggen. Se vad det här är där. Jag tror det var en gräshoppa. Jaha. Crash. Kedja. Det var en kedja där borta. Ja. Det var någonting med den kedjan där. Får jättegärna som sagt komma till oss här, röra det jag har i handen. Det är en otroligt gammal ruin det här. Mycket historik. Inga EMF alls. Ingenting. Nej. Och ingenting på avlysen. Så om det är någon som vill prata med oss, nu går vi på utsidan här. Gick vi ut från den här eller? Ja. Nej. Man kan gå runt. Nej, just det. Vi är innanför. Vi har inte gått in i den här. Nej, det här är bara murar runt som vi ser. Blev lite förvirrad där ett tag. Spännande med sådana här kyrkoruiner, alltså kyrkoruiner egentligen. Ja. Alltså så mycket historik. Jag fattar det här var en riktigt fin kyrka med tak och väggar och vilka som har varit här inne och vad som har hänt här inne. Och så jag vilja lyfta på de här stenarna och kolla om det är något under. Ja. Försöker kolla om man ser någon inristning. Och vissa ser ju gestalter här då. Säg att de ser ljusfenomen och mörka gestalter som går även här på dagtid. Nu är det rätt så ljust fortfarande. Gå in i kyrkan. Ja. Master.
Master. Amulett. Okej. Här verkar det som att altaret kanske var ditåt då. Det ser ut som det. Bänkarna är ju riktigt åt det hållet. Behöver inte vara rädd för oss. Vi är bara här, visar full respekt till platsen. Du har bara chansen att kommunicera med oss här nu. Fånga mig, catch me. Var det? Vad sa du? Fånga mig. Det är bättre du kommer till oss. Ja, Vart du nu är. Det är jobbigt att gå runt och jaga dig. Det här är en gammal grav kanske. Ja, det är ju märken på den. Det ser ut som det. Eller hur? Ser du? Ja. Ska vi filma härifrån? Jag vet inte om man ser så mycket. Start the magic. Remember, kom ihåg. Ja, vi kommer ihåg. Är det någon som ligger här? Vi går hitåt också då. Det var inte alla som fick begravd in i kyrkan. Nej, verkligen inte. Nu ska vi testa en EVP där och sen testar vi en EVP sen vid klocktornet senare. Ja, kan vi göra. Funderar på om jag ska lägga den här på altaret här kanske. Men gör det. Kan du gå fram till den där om du vill. 0,1 hade vi nu. Jag såg det. Det är därför jag försökte ta mig upp hit. Den försvann igen sen. Den energin som står bredvid här, som får den här nu att reagera. Säg högt ditt namn när vi startar en apparat här. Har du... Ska du stå på den? Ska jag stå där uppe? Nej, på den här. vid graven där. Vi gör här då. Nu är vi på den här platsen. Vi har som sagt full respekt för alla som eventuellt är kvar här och för platsen som sådan. Men har vi någon som vill kommunicera med oss? Kanske du som är begravd här? Eller har vi någon annan som är innanför de här väggarna i den här kyrkan? Vem är det som brukar visa sig här som en mörk gestalt som glider över de här murarna här? Kan vi få ett namn på dig, eller om ni är flera, högt och tydligt? Är det någonting du vill hälsa till oss när vi står här? Stanna där. Lyssna på det här då, får vi se. På den här platsen är det full respekt för alla som är kvar här och för platsen som sådan. Men har vi någon som vill kommunicera med oss, kanske du som är begravd här? Eller har vi någon annan som är innanför de här väggarna i den här kyrkan? Vem är det som brukar visa sig här? Var det där? Var det där? Wow, vad mörk röst. Eller har vi någon annan som är innanför de här väggarna i den här kyrkan? Vem är det som brukar visa sig här som en mörk gestalt som glider över de här murarna här? Kan vi få ett namn på dig, eller om ni är flera, högt och tydligt? Är det någonting du vill hälsa till oss när vi står här? Någonting på slutet där, men inte så tydligt. Nej, men det är ju som sagt
Ja, vi säger som vi brukar. Hör ni någonting, skriv i kommentarerna där. Ja. Någonting... Riktigt häftigt ställe där. Kolla alltså. Otroligt. Tänk, som du säger, när det var fungerande där. Ja. Ja, men tänk dig man satt här. Du är prästen där, säger vi. Jag är prästen. Sitter man här. Prästen kommer in, han bugar. Hallå. Ja, och så sitter man här och... Tar vi psalm 4:2. Och så kommer det med kollekten. Ja. Ska vi gå in i det rummet också? Dit har vi inte varit. Det gör vi. Jag tar den också. Vänta. Ska se, jag stänger in den så. Ta en avlös samtidigt också. Börjar med målning. Kanske har varit någon fin målning här. Någon som är kvar här som kan röra den här järnpinnen jag håller framför mig här nu. Kamera. Okej. Jag står här. Jag håller den rakt fram. Kolla på den först. Och så kollar vi där. Här är dörröppningen. Ingenting verkar hända med kameran. Inget. Inget i den här sidan. Nej. Men som vanligt, ser ni någonting som ni tycker ser väldigt konstigt och unikt, så skriv det i kommentarsfältet. Ja. Ska vi gå bort? Ska gärna bara kolla så här. Ska jag kolla bänkraden här? Ja, det är kanske du som går med kollekten, tänker de. Ge mig pengarna. Eller vad säger man? Kollektet. Här kommer vi. Får inkassera till kyrkan. Där du sitter, ta tag i den här och stoppa den i så fall. Om du sitter på någon av bänkarna här och väntar. Ingenting. Inget där. Ställa mig så här för att se. Ganska mäktigt ändå. Verkligen. Coolt. Ska vi göra en test? Vi går till klockan och ser om han vill prata. Exakt. Vi tar och provar det. Frågan om du ska... Nej, kör du. Ska jag köra? Ja, för du kommer ju i kontakt med han i början. Här är ju också grav, eller? Jag vet inte om det är gravar eller om det är... Ja, det kanske är. Där står men det det någonting. Gick man på den när du gick in? Men jag undrar om det är nya eller gamla inristningar. Ja, det är inte riktigt. Det kan ju vara nya eller senare inristningar. Ja, precis. Kolla här. Gå tillbaka till tornet där då. Ja. Stänger den här igen. Direkt jag kommer ut här så. Här står Johan också. Vi kör en EP. En EVP, det är det sista vi gör. En EVP. Ja. Ska bara testa om jag har kvar det. Det här är RM. Jag går rakt. Det här har vi kedjan om du pratar om. Någonting kvar här. Den klockaren. Med den där klockan som du reagerade på tidigare. Nu är det ingenting här. Ingenting. Här hade vi massa sist. Nu så här. Sätter den här på. Den klockan, eller du som var här precis när vi pratade om klockan. Kan du komma tillbaka hit? Har du jobbat med den här klockan som jag står under? Är du fast på den här platsen?
Kan vi få ett namn på dig högt och tydligt? Och om det fortfarande är energier kvar på den här platsen som är fast, skrik ut er frustration i så fall. Jag förstår ju att ni vill härifrån. Lyssna på den. Ja. Det blir det sista nu då. Det är det Jag är sista. med här nu. Den klockan, eller du som var här precis när vi pratade om klockan, kan du komma tillbaka hit? Har du jobbat med den klockan som jag står under? Är du fast på den här platsen? Kan vi få ett namn på dig högt och tydligt? Om det fortfarande är energier kvar på den här platsen som är fast, skrik ut er frustration i så fall. Så tror jag att vi vill härifrån. Ingenting. Ingenting. Men du, det får var ju... du får inget utslag nu. Nej. Och vi får ingenting där. Det var lite coolt ändå att Det är det coolt. som var här hängde med och så släppte. Kanske fick säga det den ville då. Exakt. Och ni som lyssnade på det här, hörde ni någonting som ni tycker? För jag kommer ju skriva det jag tycker jag hör om jag har hört någonting. Men ni har sett någonting annat så kommentera det. Och jag tycker vi ska dra vidare till nästa ställe. Men innan det, Tony, vad brukar vi säga? Vi brukar säga så här. Prenumerera gärna på vår kanal hörni, och skriv i kommentarerna vad ni vill att vi åker nästa gång. Vi samlar alla tips så kanske vi åker till just ditt ställe. Yes. Men nu drar vi vidare. Jo.